Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Nu ska vi se om vi har något ljud och ser det. Ja, jag sitter på ljudet. Hej. Så, hej. Du, jag tänker så här, jag skulle vilja att vi börjar med att ta det här från början. Ja. Så du får gärna börja med att berätta om dina första kontakter med... Ja, jag var då AT-läkare på vårdcentralen Näsby i Kristianstad. Jag hade honom som patient på en akutläkartid, vilket betyder att det är en tid som vem av oss som helst som är akutläkare den dagen tar. Jag behandlade honom den dagen. Först var jag själv i rummet, sen var även annan personal i slutet av besöket. Och av sekretessskäl tänker jag ju inte gå in på vad det är vi håller på med. Och sen var det medicinskt behövligt att han kom tillbaka på ett återbesök efter helgen. Det här var i slutet av april tror jag. Eller ja, där. Eller mitten av april i alla fall. Och det återbesöket har jag för mig blev liksom intryckt mellan två andra akuttider. För att vi behövde bara kort kolla på någonting och sen inget annat. Tänkte väl inte på något särskilt under första besöket. Andra besöket har jag reflekterat i efterhand om att jag kände mig obekväm. Men att jag inte kunde sätta fingret på varför. Men sen var ju det över och då var det inte så mycket mer med det. Sen i slutet på april där så fick jag meddel eller vänförfrågan på Facebook av den anklagade. Och visade då det till min chef med en gång och sa att jag inte ville träffa honom som patient mer om det skulle bli inbokat. Utan att jag ville att någon annan skulle ta över. Jag tillsammans med min chef tog bort vänförfrågan eller sa nej. Och sen innan var det att man liksom ändå kunde se profilen i vänförfrågningsfliken på Facebook så att man kunde blockera profilen samtidigt. Men när vi hade tackat nej så syntes inte profilen längre. Och då ville inte vi lägga tid på att försöka hitta hans profil efteråt för att blockera den. Så då blev den inte blockerad just då. Sen så hände inte så mycket mer. Jag var färdig med min AT-läkartjänst 31 maj och gick sen på ledigt i ungefär 2 veckor innan jag skulle vikariera på vårdcentralen som legitimerade istället då. Och när jag var hemma väldigt semester hos mina föräldrar så jag tror det var 10-11 juni så jag tror det var 11 juni då fick jag en sån meddelande förfrågan notis från Facebook att hej, någon vill skicka meddelande till dig. Och gick då in på den fliken på Facebook Messenger där man ser meddelande för frågan och såg hans namn. Man såg då sista meddelandet, precis som du visade innan, att det var ett hjärta. Och då kände jag ganska stort obehag, men tänkte väl också, okej, han har väl fått fel för sig, men jag vill inte öppna det här själv. Jag vill att vi ska vara två. Jag ska ändå jobba på Näsby, så att jag gör det tillsammans med chefen, för jag skulle börja den 12. Så tillsammans med min chef på vårdcentralen så öppnade vi meddelanden den 12 då. Jag såg att det var väldigt, väldigt många. Vi räknade inte precis då, men i efterhand så hade vi räknats upp till, vad var det, 90 eller något sånt där. De två videorna trodde vi först var bilder, så vi såg inte vad det var, eller vi gick inte igenom dem då. Och då tyckte hon att vi bara skulle blockera då och inte svara någonting. Alltså inte svara, du ska inte kontakta mig eller något där, utan bara nej och blockera. Så det gjorde jag det tillsammans med henne. Och hon mejlade regionens säkerhetsansvariga för att se vad vi skulle göra mer. Eller om vi skulle göra mer. Och då svarade de tillbaka till henne och hon till mig. Att de tyckte inte att jag skulle skriva någonting till honom själv. Men att vårdcentralen skickade ett brev hem till honom. Så då skickade min chef då från vårdcentralen ett brev hem till honom.
Jag har tyvärr inte tagit kort på det, men om i breda drag var det ett ganska standardiserat brev, vad jag förstår det som, att man har gjort någonting opassande mot eller på vårdinrättningar eller mot vårdpersonal. Och att hon hade då även spetsat till det, sa hon till mig, och gjort det lite mer hårt, att han även kunde ha gjort någonting som kan ses som olagligt. De nämnde inte mitt namn för att regionens säkerhetsansvarig hade sagt att det skulle vi inte göra. Utan det skickades då som att det var något opassande han hade gjort med vårdpersonal, om jag förstod det rätt. Och det var det, trodde jag. Jag jobbade dit till ungefär första veckan, jag tror det var 7 eller 6 juli. Ungefär en månad jobbade jag där. Och sen så ville jag vara ledig över sommaren och hade tänkt söka jobb igen till hösten. Någon annanstans. Jag hade jobbat i Kristianstad i 2,5 år och pendlat från både Lund och Malmö. Så jag ville prova på att inte sitta 3 timmar på pendlingstrafik. Och sen så fortsatte det då under sommaren. I augusti så fick jag då det här andra Facebook-kontot också på en mentförfrågan. Jag vaknade upp till den någon dag. Jag tror det var 6 eller 7 där, ja. Precis som det står. Från den här andra Absta-profilen. Och innan dess har jag visat mina vänner de här konversationerna. Och då var de som såg de här videorna, och då ville jag inte kolla på dem själv. Så de granskade dem först, för jag var rädd att det skulle vara något grövre i dem. Så det visste jag liksom att han hade skickat. Och då visste jag ju då att han hade haft min nedladdade bild. För den bilden är från en bild från Google, den han haft som bakgrundsbild. När jag hade ett ordförandeuppdrag. Så jag visste liksom att han hade haft den bilden. Och i det här nya då så var det ju samma bild där någon smekte mitt ansikte. Och då tyckte jag det var väldigt jobbigt. Det är inte direkt första, eller inte direkt... Det vanligaste är att man vaknar upp av en okänd person som sitter och smekar ett ansikte på en bild. Så då hörde jag av mig till, eller jag blockerade den och jag anmälde den profilen för trakasseriet till Facebook. Jag kommer inte ihåg om jag gjorde det på hans första, men jag vet att jag gjorde det på den andra. Har jag sett att jag har sagt i förhör i alla fall. Och så hörde jag av mig till min chef på vårdcentralen igen och frågade vad ska jag göra. Då hade hon pratat med vårdcentralen, eller regionansvariga igen. Och där hade de då kommit tillbaka till mig. Jag fick ett mejl 14 eller 15 augusti. Och då var det efter att jag hade fått de här telefonsamtalen mitt i natten. Att jag skulle anmäla själv till polisen som privatperson. Och precis dessförinnan då hade jag ju då fått de här telefonsamtalen mitt i natten. Jag har alltid min telefon på stör i nattetid. Så att första telefonsamtalet går aldrig igenom. Om inte jag har stängt av alarmen. Men andra så vaknade jag av att telefonen vibrerade. Och det var ett nummer jag inte kände igen. Men jag klickade för att jag tänkte, vem ringer mig för något okänt nummer mitt i natten? Är det någon telefonförsörjare på andra sidan jorden? Något sånt där. Så jag klickade. Men när det ringde den tredje gången, så tänkte jag, okej, men tänk om det är någon av mina kompisars telefon. Alltså någon har hittat någons telefon eller någon har... Det har hänt något och de har hittat mitt nummer i den. Alltså så. Så då svarade jag. Och det är det som du såg där inte var bortvisat då. Och då var det ingen som svarade på andra luren. Det var liksom jag frågade, hej, vem är det? Sa väl hallå flera gånger. Och blev sen lite orolig att det skulle vara honom till exempel. Så jag blev, jag försöker komma ihåg det i veckan, jag tror att jag sa typ sluta ring, eller sluta med det här. För att det var ju ändå 3 gånger i rad liksom. Och sen la jag på. Och sen blockerade jag numret. Och sen anmälde jag då för första gången där 16 augusti. Kolla upp alla datum inför idag. Och sen
Fick jag WhatsApp-meddelande, gick inte igenom innan, men jag fick från det första numret, hans nummer som har ringt, fick jag också WhatsApp-meddelande från, och det fick jag i slutet på augusti, 27 augusti. Och då var det liknande meddelanden som han hade skickat på Facebook. Inklusive att han tänkte på att han skulle hoppa från balkongen. Och att han då förmodligen kommer dö, något liknande. Det har jag också skickat in som screenshots. Och då var jag på vägen hem till Malmö från en annan stad. Så jag ringde min kompis och frågade om inte jag kunde få vara hos dem. För jag ville inte gå hem. Eftersom att jag inte visste vad som skulle hända. Och det kändes jobbigt att han liksom fortsatte från medium till medium. Och inte bara stannade på ett. När man då blir blockerad på två olika profiler och blockerad på ett telefonnummer. Så det var ju åt dem och det var inget åt mig. Och sen nästa grej som hände var ju då paketet som kom hem där i september. Och då väntade jag på ett rekommenderat brev från vårdcentralen. Så när jag bara sa vårdcentralen tänkte jag först att det var konstigt att det inte stod vårdcentralen Näsby. Men jag tänkte att jag har väl kanske glömt någonting. Men när det då var den här svarta lådan som ju inte alls såg ut som att den kom från regionen, så ringde jag till min vårdcentral och frågade om de hade skickat någonting. Och det kunde de i alla fall inte inrinna sig att de heller kom ihåg att de hade gjort. Så då tog jag bild på den och så öppnade jag den. Och så luktade det fruktansvärt mycket parfym på den, var det första jag tänkte på. Så typ Axe spray eller sportdusch, alltså den typen av lukt. Så ganska starkt liksom. Och sen var det den här I love you Johanna, och då kände jag väl, det måste ju vara han. För det är ju samma typ av emojis och samma typ av språk som innan. Och sen var det då den här namnskylten. Första tanken var nog att det var absurt. Eller så här, vem gör något sånt här från första början överhuvudtaget? Och sen... men det var nog första gången det kändes riktigt jobbigt. För att det var liksom inte bara elektroniskt. Alltså det, elektroniskt är ju lättare att bara så här, det är någon som sitter bakom ett tangentbord och har för sig. Men här hade ju någon skickat någonting hem till mig. De har kollat upp min adress. De har också sett till att det inte ser ut som att det kommer från någon annan än vårdcentralen. Som att det då ska hjälpa. Så då måste man ju ha någon sorts känsla av att den här personen kommer kanske inte vilja ha någonting som står från mig. Så då jag har gjort tilläggsanmälningar på alltihopa som har hänt efter första. Men då gjorde jag det igen och så undrade jag ifall de ville ha lådan eller om de bara ville ha bilder, och det räckte med bilder. Men det fick jag inte reda på ett ganska långt tag, så den stod liksom bara i ett hörn. Och fick liksom stå där. Det var lite jobbigt att ha den hemma. Det var ganska skönt när jag sen slutligen fick slänga den i soporna. Och sen var det då i nästa grej som hände efter det var väl att han kom till min dörr då. I slutet på september, typ en vecka senare. Och jag satt hemma, jag tror att min ena kompis var ute ur stan liksom. Annars brukar vi hänga på helgerna. Så att jag var inte med henne. Och några andra firade någon födelsedag och så. Så jag satt och gjorde ingenting i soffan och så plingade på dörren där vid... Vad var det, klockan 9 typ. Så tänkte jag tyst för mig själv liksom att vem plingar på nu? Eller så här, mina kompisar kom inte oanmält hem till mig oftast. Om det inte är någonting man ska fira eller någonting annat. Eller någon har hört av sig. Så det är väl ifall det är grannen då. Men sen så fick jag ändå en obehaglig känsla för att det hade ju kommit ett paket. Bara en vecka innan. Så jag hade ändå puls när jag liksom gick mot dörren och så såg jag då att det här var han som stod utanför. Och då fick jag ganska mycket puls. Jag fick maxpuls och så gick jag iväg från dörren och ringde 112. Eftersom att jag inte visste vad jag skulle göra. Och sa att han låg utanför, eller så stod utanför. Under tiden så ringde det på ganska många gånger och jag tyckte att det ryckte i
dörrhandtaget. Inte som att bryta ner dörren, men som att kolla, är den här dörren öppen? Kan jag öppna den? Och jag har ju liksom ingen väg att ta, eller ingenstans att ta vägen. Så att, men då säger de att de ska skicka patrullen och när patrullen kommer så står han inte längre utanför. Men då hittar polispatrullen den här kassen med buketter utanför. Kom de in och så har de ett förhör med mig där. Och sen så säger de bara att ifall jag ser honom igen så ska jag ringa igen. Och då bestämmer jag att jag tycker det är så obehagligt att vara hemma, att jag vill inte sova hemma. Så att jag ringer min kompis som inte, jag skulle öppna hennes blommor. Så jag hade hennes nyckel. Så då fick jag sova hos dem i deras extra rum, även om de inte var hemma. Jag ringde någon annan kompis som jag hade glömt hade födelsedagsmiddag. Och de erbjöd sig att komma till mig, men jag ville inte förstöra deras kväll. Men min kompis som jag lånade lägenheten, hon ville inte att jag skulle cykla utan att jag visste vad det var. Så att vi hade hittat min iPhone på och sånt. Så, eller platsläget liksom i Messenger så hon skulle se vart jag var. Men när jag ska gå ner då, så jag bor på 5:e våningen. Det är ett ganska gammalt trapphus med en spiraltrappa i mitten. När man kommer ner till botten så finns det en ingångsdörr från gatan som har ett fönster och en dörr ut mot innergården. Och jag ska ju egentligen gå in till innergården, men man kommer ju ner så att man ser dörren ut mot gatan. Och där ser jag då honom sitta på första trappan. Och å ena sidan gjorde mig det ju lite lugn, för då tänkte jag att han kanske inte kan koden, så han kanske inte kan komma in av sig själv i alla fall. Men samtidigt så sitter han ju där och väntar. Så då ringde jag igen. Och då kom polisen, jag pratade med en kvinnlig polis, men de behövde inte träffa mig direkt, så jag fick okej att stå kvar inne på innergården och inte behöva vara där han var. Jag tror inte han såg mig. Men de sa att de skulle avvisa honom från platsen bara, och då bad de att kolla så att han inte skulle bara gå runt byggnaden eftersom jag var tvungen att cykla därifrån. Och då sa de att nej, han gick åt andra hållet. Och sen cyklade jag hem till min kompis. Och sen var det ju lugnt ett ganska bra tag. Jag tänkte väl att ja, men nu har han fattat då. Eller så här, om han inte fattade på att jag blockerat honom, att han inte fattade på brevet från vårdcentralen, han har inte fattat på allt det här, ja, men då kanske han ändå fattar på att polisen säger att här får du inte vara och hon vill inte att du ska vara här. Och så blev det jul och så fick jag den här blombuketten, och jag ringde det här företaget Bilton eller vad de heter och frågade om de visste vem det var som hade skickat den. Inga av mina anhöriga hade skickat några blommor och jag hade ju firat jul med dem. Så jag fick ett sms från dem på jul men kom hem den 26. Och då sa de att de bara visste att någon hade köpt den i butik men att de inte kunde säga vem. Så jag ringde brottsofferjouren först och frågade om jag överhuvudtaget skulle anmäla det. För att även om jag trodde att det var han så hade jag ju liksom inget bevis för det. Men då sa de, jo men gör det. Men, och när jag då ringde och anmälde så sa de att vi gör det som en separat anmälan. Så det blev liksom inte som en tillägg, som en egen. Och sen så... nyår och då skämtade till och med mina kompisar om hela situationen, att det var ganska absurt att det här har hänt, att det händer i verkligheten. Och det kändes skönt, det kändes liksom som att man kanske kunde släppa det, att det kanske var över. Och sen så kom telefonen. Och redan när jag hämtade ut den så, alltså det där, jag känner ingen Elin, vad var det, Nilsson som det stod på etiketten. Jag känner ingen Elin Nilsson. Jag hade också fått konstiga alltså förfrågningar på Instagram från olika Elin och något annat namn med Oilson och något sånt där. Som jag bara, det här är ju uppenbarligen inte en profil som finns. Men där var jag såhär, okej, det är ju bara blockerat om jag har profil, privat profil. Jag har inte fått några medelförfrågningar. Fine. Men så jag fick en dålig känsla redan när jag hämtade ut paketet. Så jag tog till och med bild på när jag hämtade på slusshandlaren. Liksom. Jag visade att jag hämtade det där och det såg ut som det gjorde.
Och sen så var det ju den här telefonen och då var det väl typ... Den var på när jag öppnade den och hade allting i. Jag tror att den hade sådär vad då... 15-20 meddelanden och sådär, inklusive de här MMS-grejerna. Jag var... Jag sparkade mig själv efteråt, men jag försökte öppna ett av MMS:en för att se, okej, har han gjort någonting grövre nu då? Kan jag yrka på någonting annat? Men det gick inte att öppna MMS:en, så jag var väl fett tur i efterhand. Och så insåg jag att det här var ju dumt beteende, så jag bara tog bilder på allting som fanns redan. Det kändes ju nästan som att han hade skickat en screenshot till sig själv på meddelanden han har skickat, så att han nästan skulle kunna kolla. Ja, här har någon svarat mig, fast ingen har svarat. Alltså, det kändes lite så, som att han inte riktigt... Att han försöker föda sin egen konversation. Och sen så ringde jag och gjorde en tilläggsanmälan, och så ville polisen att jag skulle prata med förundersökningsledaren när de var tillbaka på jobbet, för att se vad de ville göra av telefonen. Och det var då efter att jag pratade med den, sen på den... Jag tror jag fick tag på honom på måndag till slut. Jag ringde några gånger, men så bestämde vi inte. Och då beslutade vi att vi... skulle jag skicka den till Kristianstad. Och jag trodde att jag hade stängt av mobilen när jag hade lagt ner den i lådan igen och lagt ihop förpackningen och allt. Men när vi kom till polisen, eller jag kom till polisen för att lämna in den, så behövde jag ju visa allting som var i paketet såklart, så att de visste att det inte var något farligt. Och då visade det sig att den var inte avstängd. Så då såg man att det var så här 126 meddelanden skickade bara sen jag då hade öppnat den några dagar tidigare. Och jag öppnade och såg bara de två sista, och då var det ett av de här: jag älskar dig, jag älskar dig, jag älskar dig, jag älskar dig. Och det var även ett som stod liknande: vill du att jag kommer att hälsa på dig? Och då kändes det lite hopplöst. Innan hade han ju mer varit, visst, han har skrivit jag älskar dig flera gånger i den här första omgången, och han har smekt ansiktet och han skrev det där om att han ville massera mig. På något sätt liksom var det lite längre bort. Alltså nu var det så här: du har redan varit här, polisen har redan sagt att du inte får vara här, och ändå tänker du att jag vill att du ska komma hit. Så det var ganska jobbigt att se. Men sen så skickade liksom polisen här, så jag kollade inte resten av meddelandena. Jag var nästa grej. Ja, det var väl när han kom i februari då. Jag skulle sova... jag skulle sova inför nattjour. Det plingade på dörren, och eftersom att det var alla hjärtans dag så visste jag ju att det var ingen som var där för mig för det sättet. Och i alla fall inte som jag ville skulle vara där. Och mina kompisar visste ju att jag skulle jobba natt, så att det är ingen som skulle ha kommit för den delen heller. Så då fick jag direkt att det här måste vara han. Eller så är det en granne, men den grannen, alltså grannarna ringer inte på om det inte är någonting utanför. Så jag kollade i nyckelhålet och det var han som stod där. Så då gick jag tillbaka till mitt sovrum, jag ringde 112 med en gång. Jag var väldigt nära att börja gråta, jag tror jag grät när polisen kom. Och så gjorde de ett förhör då. Och innan hade jag fått höra på av liksom de som tog mina anmälningar att det var ibland svårt att få ett kontaktförbud innan det hade gått till åtal, så att jag hade inte yrkat på det innan. Men polisen sa då att de kunde ta upp en ansökan. Så då gjorde jag det i samband med det besöket. Och sen gick jag till jobbet, vilket nog inte var en superbra idé. Jag tappade bort min stetoskop i så här 3 veckor eller någonting, för att jag fattade inte vad jag hade lagt det efter den natten, för att jag, och det brukar jag inte göra. Liksom. Så att jag var nog ganska spretig, utan att vara patient och säker. Och sen så ja, fick jag veta att han fick kontaktförbudet, och då tänkte jag, okej, nu har han till och med fått veta att han har suttit häktad och till och med fått veta allting med tolk. Nu kan det väl ändå inte fortsätta. Och så var jag på kurs i någon stad och fick då WhatsApp meddelande från det här nya numret. Det med den här hjärtgrejen med personerna. Och då var det precis som ni sa, den första haj var den 20
Jag har inte raderat några av konversationerna, varken i telefonen eller någon av mina screenshots, för att jag vill att kunna, om någon har frågat, kunna kolla. Så jag kollade nu i pausen. Det var den 20:e. Och andra var, ja, de här datumen stämmer liksom, att första haj var den första, andra haj var den andra och den här apostrofen var den sista, den 30:e. Och då ringde jag polisen. Jag hade ju fått kontaktnumret till polisen som höll i undersökningen. Så då ringde jag och sa, hej, jag vet ju inte om detta är någon helt annan. Men det känns osannolikt. Vad vill ni att jag gör? Och då tog de numret och så sa de att de skulle kolla på det, men att jag inte behövde göra en ny tilläggsanmälan. Och sen den april då så var jag på ett firande och var ute och hade trevligt i solen. Och fick då den här hitta notisen om att han ville dela sin plats. Jag tog en screenshot och sen delade jag när jag märkte det. Och sen så klickade jag nej, att han får absolut inte se min plats med en gång. Och så ringde jag och anmälde en överträdelse då, för det visste jag ju var en överträdelse. Men jag var inte lika glad resten av dagen. Min kompis märkte när det av också. Jag kände att jag i början blev ganska vaksam. Det kändes osannolikt att han skulle veta att jag var i Lund den dagen. På det här sidanet känns osannolikt att han skulle veta att jag var där och inte hemma, om han var någonstans. Men jag visste inte om han var hemma hos mig. Jag visste inte om han skulle stå utanför mig när jag kom hem. Jag har inte tänkt så mycket under tiden när det bara var elektroniskt, att jag fick så mycket säkerhetsbeteenden. Men från att han skickade paket hem till mig och sen när han var hemma hos mig, så fick jag ganska mycket säkerhetsbeteenden. Vi har alltid låst vår dörr hemma liksom, med en gång när man kommer in genom dörren. Så det är van vid, men jag har aldrig varit van vid att jag har blivit orolig om jag kommer på att jag kanske inte har låst. Och det har jag blivit. Kan du pausa lite på Johanna? Du har, är det något med tolkningen eller? Jag vet inte, ja. Anna. Nej, men jag har aldrig tidigare varit orolig när jag liksom kommer på att jag inte har låst dörren. Eller så här, jag bor ju i trapphus med kod in och nu finns det även taggar in, så man kommer inte ens in med ett kod. Men det gjorde jag framförallt efter att skicka paketet och var där första gången, och sen så blev det bättre efter ett tag. Men blev värre igen efter att han var där nästa gång naturligtvis, och efter telefonen. Och sen när han då satt häktad, så helt plötsligt behövde jag inte oroliga mig för det. Då märkte jag helt plötsligt att oj, jag har ägnat mig åt ganska mycket sånt här. Jag var rädd för att komma hem. Jag fick alltid ganska hög puls när jag började närma mig dörren, för jag visste inte om man skulle sitta utanför entrén. Vi har den här som sagt liksom spiralaktiga trappan i trapphuset, så att man ser i mitten, det är liksom ett hål. Och hela vinterhalvåret så fick jag att jag kollade liksom upp i mitten på trappan. För att se att det var släckt längst upp, för det är automatiska lampor. För att se att ingen var där uppe, innan jag kände att jag antingen kunde gå upp eller ta hissen. Och jag tar ofta hissen, och det är en väldigt långsam hiss. Och det finns inget handtag på insidan, det finns bara, man trycker bara upp dörren. Så jag var också ganska orolig för att ifall den står där ändå, vad fan gör jag då? Kommer han lyckas komma in i hissen? Kommer den vara snabb nog att stängas igen? Jag ställde mig alltid ut i ett hörn, så jag kanske skulle kunna se ut genom fönstret på hissdörren utan att någon såg mig. Jag började fundera på hur jag skulle försöka ta mig därifrån ifall han stod där. Skulle jag kunna springa förbi honom? Jag började kolla ut och varenda gång jag skulle gå ut genom dörren. Jag har aldrig kollat ett nyckelhål i mitt liv. Och nu kunde jag inte gå ut genom dörren utan att kolla i alla fall en gång. För att veta att det inte står någon där. Jag har fått puls varje gång någon ringer på dörren, för att jag vet inte om det är han. Om jag inte vet att någon ska komma. Om någon av mina kompisar var där och de inte har låst dörren och nästa kommer. För att även om vi förväntar oss att det ska komma någon mer, så blir jag orolig att det ska vara någon jag inte vill komma in i lägenheten. Och mycket av det är väl att jag vet inte vad han ska hitta på. Alltså han har ju skrivit alla de här meddelanden. Och verkar ju inte fatta att det inte är ömsesidigt. Och verkar inte fatta att
det här är inte någonting jag vill. Och verkar inte heller fatta det när folk säger till honom i olika ställen att jag inte vill. Och jag, nej, han har inte varit våldsam eller så när jag har träffat honom på vårdcentralen. Men det är ju också de enda två gångerna jag faktiskt har träffat honom fysiskt i samma rum. Så jag har ingen aning vad han ska hitta på ifall vi är i samma rum. Jag vet inte om han går över nästa gräns. Och han har ju fortsatt att eskalera och eskalera och eskalera. Så att jag vet ju liksom inte riktigt vad nästa grej skulle vara. Så det har varit väldigt jobbigt att inte veta vad som ska hända. Om han skulle stå utanför min dörr och jag är oförberedd. Eller jag skulle ha råkat glömma låsa dörren. Och han lyckas komma in. Och sover. Eller alltså här. Jag fick träffa en socionom efter andra tillfället han var där i februari med Malmö stad. Och det hjälpte lite. Och sen när han satt häktad så har jag liksom inte behövt tänka på det så mycket. Alla mina grannar vet om sen där han var här första gången att står det någon utanför min dörr som ser ut att bara stå där, så ta en bild, fråga vad de gör där så att det kan dokumenteras. De vet att han inte får vara där, de vet ungefär, alltså beskrivningen på hur han ser ut, jag har ju ingen bild på honom liksom. Och de alla har erbjudit sig att jag kan vara hos, alltså de är väldigt trevliga de här. Men folk har ju släppt in honom i byggnaden uppenbart. Så att någon annan har ju gjort det. Jag har funderat på om jag ville flytta även innan det här. Alltså inom Malmö ifall jag ska stanna kvar där. Men jag vågar inte göra det. Innan jag vet om han ska sluta. För att om han inte slutar så känner jag liksom inte klar så mycket val. Alltså då känns det som att jag kanske måste ha skyddad bokföring eller liknande för att han inte ska veta vart jag är. Och jag vill inte ha det. Eller så det känns som ännu en påföljd på mitt liv som jag inte har bett om. Jag jobbar ju inom vården. Jag vet att ta och skicka ett brev till någon med skyddad bokföring tar ju liksom ibland 2-3 veckor extra. Och banker kan vara jobbiga och allt det här. Så det är väl allting runt omkring liksom. Mina kompisar tyckte jag isolerade mig en del under förra sommaren när han började där på slutet. Och jag som sagt ville pröva på att jobba Malmö Lund, men kunde inte riktigt. Först var det bara att jag inte riktigt visste vad jag ville börja någonstans eller på vilken klinik. Men sen tog det ganska lång tid innan jag faktiskt tog mig för. Och en del av det var väl att jag inte riktigt visste vad jag tänkte om det här händer igen. Jag jobbar med barn nu. Det var där jag valde att börja. Och jag nämnde detta om vad som har hänt och alltihopa även på min arbetsintervju. Och var sådär att jag vet inte hur jag kommer reagera när jag träffar patienter igen. Jag behandlade honom som vilken patient som helst, tyckte jag. Och om han då fattar så här, sjukt fel, vad ska hända igen då? Så även om jag ändå ville pröva barn först innan jag kanske går tillbaka till vuxen internmedicin, så var det ändå en liten sån där att jag, det var kanske i alla fall en liten lägre risk att det är där. Jag hade jobberbjudanden i Kristianstad, både på vårdcentralen jag var på, men även på sjukhuset på flera ställen. Och i början hade jag väl ändå sagt att jag vill nog testa på att vara i Malmö Lund, men om det inte funkar för mig, om jag inte tycker om ett större sjukhus, så vill jag nog tillbaka hit. Så att jag vill inte säga helt nej. Men jag kan inte tänka mig det längre. Alltså jag kan inte tänka mig att jag vågar inte jobba i Kristianstad, för att om han bor där fortfarande. Alltså att bara gå hem till min lägenhet kommer ju ta 10 minuter. Och han kan ju komma in på sjukhuset. Så det känns som att han har tagit bort en hel arbetsplats. Jag har många kompisar som bor kvar där. Jag tyckte sjukhuset var jättetrevligt. Men det är liksom inte ett alternativ längre.
Jag har varit där 2 gånger och hälsat på kompisar sedan jag slutade. Och båda gångerna, första gången var det med folk jag har gjort min utbildning med eller min AT-tjänstgöring med. Och då fick de möta mig på centralen för jag ville inte gå själv. Och andra gången så hade jag min cykel med mig för att jag ville kunna cykla. Att om han då skulle se mig eller på något sätt veta vart jag var så skulle jag i alla fall kunna cykla ifrån honom. Jag gick nästan inte på en inflyttningsfest som jag kommer för att jag var lite så här, jag tänk om han är där. Så att jag har ändå begränsat alltså sakerna jag gör och mina planer för framtiden eventuellt. Jag får liksom påslag, nu har jag inte fått så mycket när han är så täktad, men jag har liksom fått påslag när jag har sett någon som liknar honom. Och jag liksom först inte fattat om det är han eller inte. Då blir jag rädd. Jag litar liksom inte riktigt på den här initiala kontakten lika mycket. Jag har inte riktigt velat sätta mig in i dejtingsidor och sådana grejer. Jag har inte riktigt varit jag liksom. Även om det i början var ganska lätt att tänka att jag inte var påverkad, så det känns liksom lite hopplöst att det aldrig tar slut. Det känns som att det är ganska låg chans att han ska sluta nu också, för att han har ju blivit tillsagd flera gånger nu. Även om man inte tänker brevet, alltså han har blivit hämtad av polis. Han har haft förhör med tolk, alltså han har haft kontaktgrejen. Bara att jag har ju som sagt, som ni nämnde, inte sett dem med meddelanden om som han har skickat till mina konton efter att han är blockerad. Men alltså att han säger att ja, det är ett hot. Vad sa du? Eller, vad sa du? Det var något, alltså det var ju något av de här som visades från något av de här numren i gröna meddelanden. Som jag inte har sett innan, men som såg, det stod väl typ... jag vet inte om jag har det framme. Jag förlåter alltid 2 gånger. Den tredje gången kommer jag inte förlåta. Ja, det är ett hot. Står det här i ett av dem. Och det får du väl lite grann att känna som att det här är ju efter att han har haft ett blockering. Det här är skickat liksom, visst det är skickat förra året, men... Alltså vad... Jag vet inte vad jag ska göra med det. Eller så här, det känns som att då kan han göra nästan vad som helst. Han säger att han ska erövra mig. Eller så här, vad betyder det ens? Han har ju halvt självmordshotat. Liksom. Och det känns ju som att han bara vill få en och säga någonting tillbaka. Men jag vet inte, min förhoppning om att mitt liv... kommer vara mitt igen och inte spenderas hälften av tiden när jag kommer hem om jag vet att han inte sitter riktad. Tänka att, okej, just det, kolla upp i trapphuset. Se till att någon vet att jag ska säga till när jag kommer hem. Även om jag bara har cyklat 10 minuter. För att om jag inte gör det så ska de ringa. Mm. Ja. Tack så mycket. Ja, tack. Jag förstår ju verkligen att det här har varit, så jag ser ju det på dig, att det berör ju dig mycket såklart. Du berättade här innan att dina kompisar säger att du har isolerat dig. Är det någonting som du också har uppfattat eller är det mer deras uppfattning? Jag tror de tänkte på det mer förra hösten. Mm. Alltså när jag inte sökte jobb. Liksom som jag hade tänkt. Jag gick liksom hela tiden och sa, nej men jag ska ta tag i det, Och jag satt mycket hemma. Jag var inte alls ute och gjorde saker på samma sätt. Mm. Och det var väl i början inte så himla så där mycket som jag tänkte på. För jag tänkte, ja men jag bara lever som ledig liksom. Mm. Men sen när paketen hade kommit och allt det där, då blev jag absolut sån att jag ville inte gå ut i onödan. Nej. Jag gick ut om jag skulle göra någonting. Ja, jag förstår det. Och sen tänker jag, du har berättat om de här händelserna, så jag har inte alls många frågor kring det. Bara små detaljer.
Jag tänkte på det här när du träffar honom första gången som AT-läkare. Minns du när det var? Alltså det var... Jag tror att jag sagt det i något förhör, typ vecka 17 eller någonting. Det var ett datum i april som började på 20. Okay. Och det var i slutet av en vecka. Och sen var det en helg. Och sen var det där 27, 28, 29 som andra besöket var. Mm. Alltså efter helgen. Okay. Nu kan jag inte kalendern i huvudet. Mm. Men jag tror jag träffade honom typ en onsdag, torsdag, så fanns det inga till tider den veckan och så behövde vi kontrollera det vi skulle kontrollera och då blev det efter helgen. Mm. Så en sån extra tid liksom som vi bara la in mellan två patienter. Just det. Så det var nog, alltså jag hade ju haft det andra besöket när jag fick vänförfrågan. Mm. För att jag hade ingenting i tidsboken med honom då. Jag förstår. Och sen har jag visat upp en anmälan från 14 januari 2024 där man har beställt mat från Foodora. Ja. Ja. Är det någonting du minns? Ja, det var det. Jag var hemma hos samma kompis som jag sov hos. Och så får jag liksom bara upprepade samtal från ett okänt nummer och jag svarade inte så mycket på okända nummer, man skulle inte heller längre. Men till slut när det var tredje gången så svarade jag väl. Och då sa de att de var från, eller andra gången tror jag svarade, och då sa de att de var från Foodora och jag sa jag har inte beställt någon mat. Och sen så la jag på. Och sen så ringde de igen och så sa de, men det är beställt till din adress, det här är väl din adress. Och jag bara, ja men vem är det som har beställt då? Och då sa de att det var någon som hette Abdulatif som hade beställt. Och då sa jag, ni kan göra vad ni vill med den maten, jag vill inte ha den, jag är inte hemma. Ta den någon annanstans. Mm. Och jag vet att jag tog upp på här senaste förrätt stora att det hände något liknande på nyårsafton. Typ vid klockan 4 eller någonting. Jag tror vi kollade exakta tiden på förhöret, jag kommer inte ihåg. Och då fick jag också uppringda för då att jag hade beställt mat. Och då var jag och mina kompisar på väg till ett annat firande. Men, och då hade vi inte heller beställt mat, men då frågade jag inte vem som hade beställt den. Så det vet jag inte vem hade gjort. Men jag skickade nog... Så det gjorde jag liksom inte som en anmälan. Vi tänkte väl bara, ja men det är en massa nyårsbeställningar. Det är väl någon som har gjort fel liksom. Mm. Eller skrivit in fel nummer. Ja. Jag förstår. Jag visade också bilder från din födelsedag. Att det var bilder på nummer. Är det någonting du kommer ihåg? Ja, jag hade firat min födelsedag med mina föräldrar. Så först var vi mamma och sen var vi på annan ort. Så jag kom hem vid typ 27, 18:40 ungefär, något sånt där. För jag har ringt min kompis och typ den tiden och frågat om hon hade hängt en present på min dörr. Vilket jag hade misstänkt om det, för min andra kompis hade sagt att hon hade gett den kompisen koden för att komma in. Och då hängde det liksom bara en blomkett, så då ringde jag till henne och frågade, men då var det ingenting annat. Och sen märkte jag ingenting på resten av kvällen, men jag gick och la mig och sen så när jag skulle gå till jobbet dagen efter så öppnade jag dörren och då skjuts liksom de här två maxikassarna eller ICA-kassarna eller vad det var liksom iväg från dörren. De står precis utanför och då är det 11 buketter eller vad det var. Och jag tänker väl, det är ju ingen annan än han som kan tänka sig göra det här. Men det fanns inget kvitto och det fanns ingenting och jag skulle gå till jobbet, så jag bara tog bilder på det, lämnade dem utanför min dörr för jag vill inte ha dem, och gick till jobbet och ringde och anmälde det på vägen till jobbet. Så att, den måste ha kommit. Jag frågade mina danska grannar och de sa att de hade sett dem innan de gick och la sig. Så att de var så här, det måste ha kommit någon gång mellan 7 då på kvällen till midnatt. Och jag menar, det är en söndag. Det är ju inget leveransbolag som brukar komma ut vid den tiden om det inte är liksom, jag vet inte om Foodora har börjat dela ut blommor i sig. Så att jag hade väl ganska stor misstänk om att det var han ändå. Och då var det ju bara ännu en sak. Alltså såhär, okej, så nu har han varit här igen. Mm. Utan att jag märkte det. Hur många gånger är han här? Utan att jag märker det. Ja. Jag förstår. Och sen den sista frågan jag har, det är den här händelsen den 14 februari. Att han kommer och är utanför din dörr. Ja. Jag kanske inte var så uppmärksam där när du berättade om att du ser honom när du tittar i nyckelhålet. Ja. Och gör han någonting annat då? Han plingade på dörren och... Här tycker jag det är svårt att minnas. För jag vet att det är registrerat att jag har sagt att han har ryckt röravtaget. Och jag minns inte längre.
Jag hade fruktansvärt stresspåslag. Så att jag kan inte komma ihåg. Jag trodde att han i alla fall tog i handtaget, men jag minns inte helt säkert. Mm. Men han plingade på och han stod där ute och höll på med... Han hade någon blombukett tror jag i handen och sin mobil. Mm. Jag förstår. Så jag minns inte. Just det tillfället minns jag inte. Första gången är jag 99% säker att han ryckte i dörrhandtaget. Yes. Du, då har inte jag fler frågor till dig. Tack så mycket. Tack. Har försvaret några frågor? Eller ska vi börja med målsägandebiträdet kanske? Ja, tack. Ska vi se här. Jag tänkte att vi börjar från början igen. Första gången du träffade honom, hur uppfattade du situationen då på centralen? Som sagt, på första besöket tänkte jag nog inte på något speciellt. Eller så här. Han var patient, det var något vi skulle fixa. Mm. Och det gjordes liksom. Men sen andra gången så berättade du att du tyckte det var lite obehagligt. Vet du varför du kände så? Nej. Jag vet att det första jag tänkte på var att jag tror att det bara fanns... det fanns bara en stol och britsen i rummet. Det fanns liksom ingen. Vi brukar ha pallar som man kan sätta sig på andra sidan. Och det brukar jag alltid göra. Men nu fanns det inte det. Och så var det liksom knappt om tid som sagt. För det var en inklämd tid. Så då satte jag mig bak på britsen. Jag kan liksom inte sätta fingret på det. Och jag för mig att jag inte kunde sätta fingret på mig då heller. Att varför jag kände mig obekväm. Men att jag ändå tänkte på att jag kände mig obekväm. Och att jag var lite sådär... Hoppas jag inte behöver träffa honom igen. Lite sådär... jag råkade säga fel namn när jag skulle ta upp honom som han har skrivit också från väntrummet, så jag var redan där lite så här, stressad. Jag var jättestressad för det var kaos den dagen. Så jag sa fel namn och bara fan, det var ju oprofessionellt. Så då försöker man ju alltid vara trevlig annars liksom, så att man inte ska få patienterna att känna att man inte vet vem. Alltså varför de är där, om man har träffat dem innan. För jag hade ju ändå träffat dem innan helgen. Mm. Men tror du att du kan ha gett sken av att du var intresserad av honom? På... Nej, alltså jag behandlar honom på precis samma sätt som jag behandlar alla andra patienter. Mm. Nej, alltså jag upplever att jag är en glad person när jag träffar mina patienter. Och jag ler för att man ler alltså, genuint mot människor. Liksom. Mm. Men jag behandlar dem inte på något annat sätt som jag hade behandlat 95-åriga Agda eller liksom 2-åriga Jens. Alltså så här, behandlar honom på precis samma sätt som jag skulle annars. Och nej. Mm. Om vi då går över till de här meddelandena som du har mottagit. Vad har du tänkt när du har tagit emot dem? Det har varit väldigt mycket olika. I början var det mest, första gången så läste vi ju inte igenom dem ordentligt. Eller sen jag bara kollade på dem med chefen, då var det mest att fan, jävla många det är. Eller vem skickar så här många när man bara, om man bara vill ha kontakt med någon, om man inte har fått något gensvar. Och när man då kollade på dem tillsammans med mina kompisar så var det mer så här, ganska obehagligt. Eller så här, det är ju ganska mycket som säger väldigt starka känslor som känns sannolikt att man får så snabbt för någon som man inte har träffat i något annat kapacitet än en professionell miljö. Mm. Och sen ju mer det bara skrider på så blir det ju liksom... Det blir liksom mer och mer närmare att så här, det blir påträngande att han vill någonting som jag absolut inte vill. Mm. Och att, det var skitjobbigt att läsa igenom allting igen när jag skulle skicka in dem. Och liksom bara se alla saker och se anspelningarna på vad han skulle vilja göra om man inte vet vad han ska göra. Mm. Vi har ju sett att han har skrivit meddelande där han skriver att han är galen. Mm. Hur fick du dig att känna? Alltså, första gången alltså när det bara var början där så var det så här, om han menade alltså jag är galen som i att man själv har en insikt i att någonting låter lite konstigt när man skriver det. Alltså att det är lite så här, det här är ju lite ut ur proportion. Men ju fler gånger han skrev det och när han sen liksom kommenterar sina egna jag är galna med skrattande emojis fram och tillbaka och allt möjligt, så känner man bara, ja men han kanske är galen då. Alltså på riktigt inte är frisk liksom.
Och det gör ju också att jag blir osäker på vad han kan hitta på. Eller så här, när man inte är riktigt säker på om någon fattar vad de håller på med, så känns det också som att det är en jävligt stor osäkerhet i, ursäkta svordomen, i alltså vad de ska hitta på härnäst. Mm. Att man inte riktigt kan lita på primecrime.se vad deras händelseförlopp ska vara. Mm. Det var ju också några meddelanden där han skriver att han ska begå självmord. Hur fick det dig att känna? Jag har ju inte sett dem när han uttryckligen skriver självmord liksom. Men han har ju skrivit det på WhatsApp där man, att han hade tänkt på att hoppa från balkongen. Och att han förmodligen då kommer dö för att det var på fjärde våningen eller vad det var. Mm. Och när jag såg det så tänkte jag väl mest, det här är ju ett suicidhot. Alltså så som när man hade psykiatripatienter som var såhär, jag vill att du tar kontakt med mig. Eller såhär, nu vill jag att du gör någonting. Så därför så kommer jag säga det här, för att då måste man ju reagera. Mm. Så på ena sättet kände jag att man liksom lite utnyttjade att jag är läkare. Och att han då tänkte kanske att jag måste svara på det här. För att det här är ju någon som säger att de ska göra sig själv illa. Ja. Jag tänkte att vi går över till den 29 september 2023 då han kom hem till dig. Mm. Jag tror vi har nu förstått att det har varit obehagligt alltihopa. Det har hon berättat. Men ska vi... Och det har vitsordats. Mm. Men känner målsägandebiträdet att du ändå vill gå in på varje händelse? Nej, jag tänkte inte det. Det hade bostaden och sen yrkeslivet kvar bara. Okej, okay. Ja, men gör det. Jag tänker mer. Okej, men vi kan hoppa till yrkeslivet då. Så du berättade att du var rädd för att träffa patienter efter den här händelsen. Minns du hur länge det pågick? Jag som sagt hade en planerad ledighet liksom över sommaren. Och sen så var jag, när jag skulle söka jobb var jag osäker på vad jag skulle söka och så. Och när jag sen började på intervjuer så insåg jag väl att fuck, jag har ingen aning hur jag kommer reagera när jag börjar träffa patienter igen. Så egentligen var väl den rädslan tills jag började träffa patienter igen. Mm. Att det kändes inte lika jobbigt, men det kändes framförallt inte lika jobbigt för att det var ju barn. Mm. Eller min patient som jag nu behandlar är ju ett barn. Ja. De, vad exakt var det du var rädd för? Nej, men att det skulle hända igen. Eller så här, om man hittar en galning så kanske man hittar fler. Alltså jag tänker ju inte att jag har behandlat honom på något annat sätt än jag gjort med andra patienter, men om det lyckades hända ändå så vet jag inte vad som händer igen. Ja. Jag har inga fler frågor. Nej, tack så mycket. Så du får försvara att ställa frågor om det finns några. Ja, många. Han har ju skrivit i stort sett allting här, så att det är bara ett par frågor som jag har till dig. Och när det då gäller besöken, han har varit... Ursäkta, ordförande, är den mikrofonen på? För har vi hört ingenting? Det verkar inte vara så, du ska se. Du får prata högre. På nu då? Nej, du får prata högre. Okay. Det verkar inte som att den fungerar. Nej. Då är det bara ett par frågor som jag har till dig, Johanna, och det är vid de tillfällena när Abdul Latif har varit utanför din dörr. Okej. Okay. Och när du berättade om det första tillfället den 29 september så noterade jag att du sa att du tyckte att det kändes som att, eller du hörde att han ryckte i dörrhandtaget. Han har ju förnekat det, så jag undrar hur säker är du på att det verkligen, att han verkligen ryckte i dörrhandtaget? Med förbehållning att det här är nästan ett år sedan, så tycker jag att första gången är jag som sagt nästan 95-99% säker på att han har ryckt i dörrhandtaget första gången. Okej. Okay. Som sagt, inte något sånt där försöker bryta ner en dörr eller något sånt där, men att man rycker i ett handtag för att se om det är öppet, för att se om man kan komma och öppna dörren. Men du är nästan säker på att det var så? Ja. Så vitt som jag kan komma ihåg. Ja. Sen nästa tillfälle, det är den 14 februari 2024,
Och då har jag förstått det så att då är du inte riktigt säker på om han tryckte i dörrhandtaget. Nej, jag är inte lika säker där alls. Nej. Det var de frågor jag hade, tack. Ja, tack så mycket. Då är för här ett slut om att jag har något ytterligare. Nej, tack. Nej. Du får, om du vill, först berätta fritt om de här händelserna. Eller så får du frågor av åklagaren. هل الاستماع للسيد عبد اللطيف الحسن من قضية جنائية 571 سنة 2024 سيد عبد اللطيف حاب أن أنت تحكي بشكل حر بداية عن هذا القصة ولا حاب أنه تنوي إلى مرحلة طرح الأسئلة من قبل السيدة المدعية العام شو حاب؟ نبدأ يا بنت في صوم يا خير Nej, då får åklagaren ställa frågor. Tack. Och jag tänkte börja med att fråga dig också, Johanna som sitter här på video, är det någon du känner och i så fall hur? Antar det är video, så är det lök. Därför hej, och i så fall därför, när du därför. Mitt namn är det, så jag det. Precis som du har sagt, så jag såg henne på kliniken. Men det stämmer det som hon sa, att hon var AT-läkare och att du var patient där. Om man har fått en hel del data när vi kan doktora tacka tamrin. Allt det hon har sagt stämmer. Okej. Jag har visat upp en del meddelanden och då tänkte jag att jag börjar med de som var mellan 8 till 11 juni 2023. Alla var det adat. من المسجات الرسائل بداية بدي يركز على الرسائل اللي بعتت بين تاريخ 8/6 و 11/6/2023 هل هناك شيء تعرفه أيضاً؟ تذكرنا هاي عرفتها؟ نعم. Jag har påstått att du har skickat dem, är det riktigt? أنا دعت نو أنت اللي بعت. Det stämmer. Och sen är det meddelanden från ett konto som heter Absda. Är det något du känner igen? Vad den för rasar min حساب اسمه ابستا och henne kan man. Det är också jag. Okej. Sen när vi tittar på bilder av ett paket där det är en 3D-skylt med Johannas namn. Är det något du känner igen? Vi kan man paket antaret. Hon är bara det här. Hon är bara och fia اسمه مطبوع. Hon är bara. Det var jag som skickade. Okej. Den här skylten med hennes namn, var kommer den ifrån? Tab och här är Läfita och här är den som är nummer 2. Men, nej. Men vad säger du? Men den Mohades? Hennes... Mohades telefon. Från chatten, chattkonversation. Okej. Jag tänkte liksom själva skylten med hennes namn. Tabba Esma eller Läfita. Hanna Tabba. Det var jag som har skrivit ut. Okej. Och sen är vi på en händelse 29 september 2023 där jag har påstått att du har varit utanför hennes lägenhet och knackat ring på. Vi hade så sagt jag inte sa att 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 Jag visade då ett kvitto från ICA Maxi i Kristianstad. Har det något med händelsen att göra? Han har varit köpt Vassal, men ICA Maxi i Kristianstad. Eller är det här på Blassa? Det var jag som köpte. Okej. Och sen har jag förstått genom din försvarare att du förnekar det jag har påstått att du ska ha ryckt i dörrhandtaget. Han har sagt att jag har följt med en mohami, mohami till fattar vack. Men du har inte tuggat, nu har du säkert maskat en väv. Du har säkert det bästa sidan. Det är möjligt att jag... rört handtaget, men det minns jag inte idag. Och när du menar rört handtaget, vad menar du då? Ja, ni lämmaset, eller hazzed, eller så. Må jag göra det nu, när jag har rökt mäskot bara på hans matrat, och när jag har rökt. Hon påstår att jag ska ha rykt i handtaget 4-5 gånger. Du får det vara så, jag har gjort det. Okej, men det är inte något du själv kommer ihåg då? Ja, ni inte väntat att säkra en kylsäkerkäsning? Det? Nej. Nej, okej. Och sen är det då på julafton så har jag påstått att du har köpt och tillsett att blommor har levererats hem till henne. بالنسبة لعيد الميلاد يوحنا دعت ان انت اشتريت ورود و
بعت لي هن ده يا اخ اوكي minns du hur de levererades till henne تذكر كيف انبعثوا لها هن اخذت يا شادرم دي ولارم متفق ده اوكي primecrime.se var kör du någonstans ifrån Nenser. Vad kör du? Vart någonstans körde du ifrån? Nenser. Jag förstår inte frågan. Du säger att du körde till Johanna och lämnade dit blommorna. Vart började du din resa då? Inte helt enkelt. Jag har lärt mig. Jag har lärt mig. Jag har lärt mig. Jag har lärt mig. Hemifrån. Jag har lärt mig. Förlåt oss. Jag körde hemifrån, köpte blommorna, la dem utanför hennes dörr, körde hem igen. Okej. Okay. Jag stannade där vid porten till trapphuset och väntade på att någon skulle komma in så att jag också kunde komma in. Mm, jag förstår. Men jag har inte ringt på dörren, nej. Nej. Och när du säger hemifrån så har jag ju påstått här innan att du bor i Kristianstad och gjorde det också vid den här tiden. Var det riktigt? Jag har inte haft utsäkt med bed, annan diet. Jag har inte blivit fattad av att jag sa att det är säkert i Kristianstad. Man har bott inte sen. Det stämmer. Mm. Okej. Okay. Och sen är vi på ett paket här som har skickats till Johanna med en mobiltelefon, simkort och inloggning till ett iCloud-konto. Är det någonting du minns? Fick jag vänta den bara för telefon, och sen är klar. Det är jag. Mm. Vad var syftet med att skicka det här paketet? Sista var jag har lagt bara här att ta det. Med det då? Jag vill inte svara på det. Vill inte? Men vet du? Nej. Varför vill du inte det? Det är som jag har tänkt säga. Med. För jag känner inte för att svara. Okej. På den här telefonen så har jag ju visat att det har varit en hel del meddelanden. Jag hade ett telefon och hade sett att jag hade ett kavir, mina reser. Är det? Det är jag som har skickat. Du har skickat det, okej. Vad var syftet om att skicka meddelanden till den här telefonen? Och tjussar väl. اللي خلاك تبعت حل أنت رسالة عن هذا التليفون. ما بدي. أبي لنسوا. هل هو samma skäl som tidigare eller något annat? Ja, نفس الأسباب اللي قبل ولا أسباب ثانية. ما في سبب. Inga skäl. Bara så. Okej. Och vad gäller syftet med att du skickade det här paketet vi pratade om innan med den här 3D-skylten, är det något du vill svara på? طب بسبب خلاك تبعت الطرد اللي قبله اللي فيها لافتة البلاستيكية بالاسم. ايش السؤال؟ وبابا فراغن امي. Det här paketet med en 3D-skylt av hennes namn, vad var syftet med att skicka den till henne? سؤال شو سبب خلاك تبعت هذاك الطرد عليه اسمه مطبوح هاي بالاسم. بحبه وبعبرنا عنه. För att jag är kär i henne försöker jag uttrycka min kärlek. Okej. Och sen så är det en händelse 14 januari 2024 där jag påstår att du har beställt mat till Johanna via Foodora. Vi hade satt på 14 januari 2024. Jag hade inte att tala med äckel och bara till Johanna över Foodora. Det är jag. Och vad var syftet med det? Jag satt och åt och jag tänkte jag skicka av samma mat till henne också. Mm. Okej, var det på ditt initiativ då eller var det något som hon hade bett om? Jag har inte blivit mobbadare med näck eller helhet på det. Ingen mötte mig? Nej, hon pratade inte med mig. Nej. Okej. Och sen är vi på en händelse 28 januari 2024 där jag har påstått att det är 11 blombuketter som har levererats hem till Johanna. Är det något du kommer ihåg något av? Vi har haft det men jag känner att det är en avvarsning där. Det är 11 bara att vara ett land till honom.
أنا أول مرة إيش سووا من عينا ورد سألوني أول مرة عينا ورد سألوني. لفتل بسيس فرقة إن فرقة عن بلومور. Var inte rum eller var det andra? Ja, precis. Den 28 januari, det fick vi höra här innan att det är Johannas födelsedag och att där har det levererats 11 stycken blombuketter utanför hennes dörr. Hade det att man är sin att det var sin huvud med Johanna. Och det hackar nog vid 11, bara att du var det. Jag har skött den. Jag har Ikea. Ikea? Ja, så att jag har skött den. Det var jag som körde dem dit. Jag köpte dem på Ikea. استنيت حدا فتح الباب طلعت على البناية حطيت من ذنبي. أبن ده أبن تيا بات نون سكولو كوما إني تخبت لست سيكيس. أنا هون ما دقيت جرس الباب. ده هاي دايموت إنت رين. بالقبل دقيت جرس الباب. فوين كلاك كان. ديو ديو دايموت قوين إنا. يا فشتور. ناي ده يا أنت بوستو تي هل utan bara att blommorna har kommit dit. بس ده هات أنا في ورد. Och vad var syftet med det? Och skull eller grej, skjutsa den. Passa på abberna. Uttrycka min kärlek. Svarade hon på det? Ja, rädda till jag läser. Det. Nej. Och sen är vi då på den 14 februari, det är ju Alla hjärtans dag. Och där påstår jag att du har knackat och ringt på dörren till hennes lägenhet. Alltså inte ryckt i dörrhandtaget. Är det något du kommer ihåg? Jag har 14-22 هو عيد الحب. انا بدي ان انت راح دقيت على الباب ودقيت على الجرس بس ما حركت مسكت الباب. صحيح عشان تستمع. اوكي. Och vad gjorde du där vid det här tillfället? Jag samlade på att hade jag. كنت اعطي الورد بس. Jag ville bara ge henne blommor. Okej. Och det förstod jag att du ville göra också den 28 januari. Jag tänker, vad är skillnaden däremellan att du andra gången då knackar och ringer på dörren? Jag inte läst det som jag har varit jag mot mig när jag känner att jag har. Men läs det bara här jag har med det här där på att jag har lite mer med mig. Läs. En mörra vill jag ta hjälp av det här. Lika mörra bara att jag har med det här. Gången innan så var tanken att jag skulle lämna blommorna utanför dörren. Den här gången så vill jag ge dem till henne direkt. Okej. Okay. Förstår. Okej. Okay. Sen kommer jag till de här överträdelserna av kontaktförbud. Jag tänkte börja med den 20 mars. Och det är kontakt via appen WhatsApp. Är det något du kommer ihåg? Fick man halette jauz. لقرار صادر من التواصل عندك يوم 23 صار في تجاوز عبر رسالة عن طريق الواتساب كنت مخربط بالرقم بعد هي بلاندا هو نمبر فأخي كده هي just det det var två stycken hej och sen ett kommatecken i den här chatten في اثنين hej och في فارسة och fast Men det är riktigt då att det är du som har skickat dem, förstår jag, men att det har blivit fel. Kan du berätta om det här med att det har blivit fel? Jag bytte namnet och skickade dem av misstag. Vad bytte du till för namn då? Julia som läser. Med vad? Minsen. Vem skulle det till egentligen? Lamina har sett det efter bara. Jag betyder det inte. Tejrin. Jag ville bara testa. Okej, men det borde väl ha skickats till någon person du ville testa till då? Ja, inte bara efter bara till hade. Jag har inte bara till hade med mig. Nej, jag har sett det. Sämre om jag inte sett Kiki, Bibi, Arof. Nej, bara jag skrev ett hit på namn, Kiki, Mimi, jag minns inte, och så skickade jag. Jag vill bara testa så att man kan kommunicera med den. Så man kan kommunicera med den? Chatten, okej. Sen ändrade jag till hennes namn, sen skrev jag hennes namn för att inte göra om samma misstag.
De här chattarna på WhatsApp, de kommer ju samtidigt som det sker en massa meddelanden via sms Prime från dig till Johannas nummer. Ja, det här är så här WhatsApp. Det är på nästa vart. Det är för kaza risalen. Min rammar inte. Alla Johanna. بس رسالة عادية. بس محظور أنا كنت هيك بس بكتب هيك. يا با بلوكات يا با شات سو. هي ما وصل لشي بعرف. يا بيت أت هون أنت فيك نوت. بتسلم بتسلم. يا بيست أت هون أنت فيك نوت. وك إيه ودري با فسكوس. مين هو إس إم إس إن دو ولا واتساب؟ تحكي على المسجات العادية ولا تحكي على الواتساب؟ لا المسجات. إس إم إس. برتاح لما انا ببعث برتاح ده شانس يتخنت وفوي بيك بس انا بعرف انه هي ما بتقرا يعني سامتي سم يا فيستا ات هون انت لسه ما هي som känns skönt med att få iväg dem då شو شي اللي بريحك انت بحب لما ابعث يعني برتاح داخليا يا älskar henne och när jag skickar så känner jag en lättnad حتى اذا بعرف انه هي حضرتني يعني even även med vetskap om att hon har blockerat. Okej. Okay. Jag märker så att du har blockerat. Så jag har inte överträtt något förbud. Nej. Det skulle gälla på att det var misstag. Jag förstår. Varför valde du just hennes nummer att ändra namn på för att testa den här WhatsApp då? Och läs stavar. Hier man kulle arm och hier efter SM. Vi kan göra det bara på WhatsApp. ليش هيك قصنا؟ وافي يا بيت هنا صح؟ ايه شمتنا نشوفه يعني كل ما اشوفه هيك قلبي بوجعني. فات انت لسه هنا صح؟ فبايغو فات بايغو لسه هنا صح؟ سفاي اونت ياتا. بس بعدين رجعت. من سنه افتو سو اندرا يا تباكا. نعم. Men då tänker jag så här, då byter du ju bort hennes namn till ett annat och vet om att det är hennes nummer. Och så är det det numret du ändå testar att skicka via WhatsApp. Ja, men för man hackar kan du inte ta ett sms och ta ett kort sms till henne. Och bara med det bara messager. Det är nästa nummer. Bas هو نفس رقم بس انت عارف انه هو ده نفس رقم بغض النظر عن تغيير الاسم. لا ما انتبه. من في اسم ما بشوف الرقم. Nej, inte riktigt. Jag har inte lagt så mycket märke till hennes nummer. Det är bara namnet jag har fäst. Och det var inte samma dag i helgen. Det finns flera kontaktnamn som jag ändrat till bara massa bokstäver. Men jag tänk, alltså, om jag förstår dig rätt så ändrar du ett namn på ett nummer från Johanna till någonting annat. Och så använder du det här andra för att testa WhatsApp. Har jag förstått dig rätt då? Jag ändrar det från en hack. انت بتاخذ اسم يوهانا بتشيله بتحط اسم ثاني وبعدين على نفس الرقم تبعت رسائل على الواتساب مشان تجرب انه الدردشة شغالة صح؟ بس مو نفس اليوم يعني هي فاست انت سما دقة يعني انا غيرته بعد شيء يمكن 8 ايام 10 ايام حتى بعدت سو فرون دين دانيا اندرد نامنت كونتاكت نامنت تيليا خيكاده سيدا بايوت بو 9-10 دقايق Okej. Okay. Och varför blev det just det namnet som du ville testa appen med? Och läs här den som betahdit. Jag har velat göra på det tatsbik. Sattfett. Rent tillfälligt. Jag är inne i 3-4 sen jag har. Det är bara 3-4 namn som jag har ändrat på det här sättet. Okej. 3-4 namn i telefonen har du ändrat? Jag är inne i 3-4 namn i telefonen har jag ändrat. Det händer med regeringen. De var ändrade sen innan. Okej. Okay. Så när du då väljer ut en av de här 3-4 för att skicka och testa WhatsApp så tänker du inte då att det finns en risk att det skulle vara Johanna som du har kontaktförbud mot? Jag har inte tagit en av de här som jag har hjälpt av att jag har gjort på WhatsApp. Jag har inte tänkt att det finns en risk att det skulle vara Johanna. Nej. Okej. Men jag vet inte, det stämmer sig. Ja. Jag vet inte, det stämmer sig. Men i efterhand så upptäckte jag mitt misstag. Men jag förblev tyst. Efter cirka fem dagar som jag upptäckte att jag ska ha skickat saker till henne. Gjorde du någonting då eller läste du bara vad? Nej, mamma.
Nej. Bäst haft det för riktigt. Jag haft det som jag mörjade på. Jo, det gjorde också. Jag ändrade tillbaka hennes namn för att säkerställa att jag inte gör om samma misstag. Mm. Okej. Okay. Och den 6 april så påstår jag att du har skickat en förfrågan om att dela din platsinformation med henne. Dela din plats? Ja, precis. Ja. يوم 6/11 بعد طلب انه انت بدك تشاركها بمكانك صح؟ اي هذا انا بتدردش نفسها انا محظور انا على طول ببعث كثير ببعث يعني نفس الرساله بس هالمره ليش يعني طول عندي هيك ما بعرف يا som sagt blockerad och saker och ting skickar jag det gör jag men jag vet inte varför det har dykt upp نفس المكان يعني نفس المكان الاسم مو يعني برنامج ثاني. ونو عم بنيو سما SMS app, ingen annan app. أنا بعت أكثر من 10,000 رسالة بس أنا محظور. Jag har skickat mer än 10,000 meddelanden. Men jag var blockerad hela tiden. ما أرسلت إلا من غير محظور. Så jag har inte skickat någon annanstans ifrån. Och den här notisen som kommer från appen Hitta att dela sin platsinformation. Hur ska jag förstå det då? Är det något du känner igen eller inte? طبعا هاي انه في طلب اجى او في اشعار اجى في شخص يرغب بمشاركة مكان اللي اجت على هيتا هو بالاسم اس بس هي بالاسم اس بس راحت على البرنامج يو ده فون اس ام اس اب من ده خيكت ستيل ان انا اب اوكي من دور عنده دو سما خيكت ده بس انت اللي بعد انا بس ما لي خبر تطلع عندي انا يا من يو ترو دي انت دو سكيل دي كوب Okej, okay, varför skickar du den då? Och läs vad allt är. Lät det mot Jag har skickat en hel del. Jag har sagt att jag känner lättnad varje gång jag skickar. Mm. Jag bakt upp nästa mäkan, men jag behöver nästa mäkan. Jag använder alltid samma app. Jag byter inte app. Jag skickar. Jag förstår. Och jag tänker när man skickar saker till en annan person så finns det ju ändå en risk att den personen får det. Jag menar man kan ju blockera någon och man kan avblockera. Vad tänker du kring det? طيب يعني انت بس تبعت شغله لشخص حتى اذا هذا الشخص عملك حظر في احتمال ان الشخص يستلم شيء في احتمال ما يستلم ما بتعرف الشخص هذا. ايش السؤال؟ Och frågan är hur du tänker att när man skickar saker till någon så menar det finns ju alltid en risk att man tar emot saker. Ja, även om du tror att hon har blockerat dig så hur vet du det med säkerhet? Ja, inte bara så att det finns att det kan vara en person som har sett det här, även om det är en person som har inte كيف مالي خبر انه اه ده بيست يعني. Nej. ما كنت اعرف شيء. Visst inte. Förstår. Du, har Johanna besvarat dig vid något tillfälle? Johanna, har du talat med henne någon gång? Nej. Nej. Och du har ju hört vad hon berättar här idag om hur hon har upplevt det. Vad är din tanke om det här? Och snart är det om kifan däcki, kif hasset här med det här. Så är det färdigt som inte alls med det här. Nej. Jag är ledsen. Mm. Och de två tillfällena du är utanför hennes dörr och knackar och ringer på så kommer ju polisen och pratar med dig. Vad tänker du då om att ha, alltså ta kontakt med henne? Vi måste rätta larm och kanske vi gör bus för att komma. Så får jag inte bara sätta mig att hälsa på samma. Nej, jag vill inte svara på det. Och varför vill du inte det? Det läser man inte. Men det är det bästa med. Jag bara inte vill. Okej. Johanna berättade också om ett brev som Region Skåne ska ha skickat hem till dig. Är det något som du har tagit emot? Johanna har skickat en rysäle. Region Skåne har bara tagit emot. Jag har ställt en rysäle. Hej, hej, minns ni? Ja, för ett år sedan. Ja. Minns du vad det stod i det? Du snackar som att du får göra rysäle. Hej, mäktig fina nu. Nu må jag satt i honom. Ja, det stod att jag inte skulle ta kontakt med henne igen någon annan. Mm, förstod du då vem de syftade på? Och vem vet du nog, henne hade min dörr.
يعني يوهان. يوهان. Och ändå så söker du kontakt med henne. Primecrime.se. ورغم هيك تواصلت مع او بعثت له عدد كبير من المرات بعد هذا. هذه الرسائل عادية. Vanliga meddelanden. Ja, precis. Men det här är under förra sommaren och efter det så har du åtminstone varit hemma hos henne två gånger för att knacka på också. بس هاي رسالة مسافة اللي فات بس رغم هيك رحت انا على القليلة مرتين ودقيت الباب. رحت اعطيها مرة بس. طافي انا بلو. Men uppfattar du det som att hon vill ha den kontakten eller inte? حسب فهمك انت هي كان بدها انه يصير في تواصل بينك بالطريقه هاي ولا ما كان بدها؟ ما بعرف. بيت انت؟ نعم. Har du vid något tillfälle trott att hon vill ha kontakt? Vi ser en mara med mara. Fakat den här bädda färgen tar alltså. Han är bäst nu i det där. Alla försökte nog hålla skatt. Jag fick en känsla om att hon ville ha kontakt med mig. Okay. Men idag så kan jag bara konstatera att jag hade fel. Vad är den här känslan för något då? När fick du den? Det här är läxan som nämnde jag. Fråga läxan som nämnde jag. Ja, det är så här. Vanlig känsla. Jag tänker, du har skrivit ganska mycket till henne och hon har aldrig svarat. Så jag undrar vart den känslan, om du kan beskriva vart den känslan kommer ifrån. Jag har inte kattat det här ett kabir och en marad. Vi då har ingen jobb att få så ärlig läxan som nämnde jag. Ja, det är... هيك برتاح له يعني بس اطلع صورته بس اطلع عليها برتاح هيك في عندي احساس يعني حب يا سياحة غير شانس لو فدان مني باي يوم اسا هنس بيلد سو شان يان لفنا كان شانس عندي احساس كبير يعني بحبها يعني بس هي ما بتحبني ما لي خلق يا ساكا شانس لفا عنا يا الس جاك من هالشيء بجوز هي تكروني الس كانت انا ما لي خبر بقدر اسا كان فتيل وما هو طبعا لبيت انت يا انا اسا Jag är ledsen. Har hon vid något tillfälle besvarat de här känslorna eller har du upplevt det som det? Finns det många gånger att bädda rätt och knäppst en mäkär och har sett en helt bädda knäppst en kjol? Nej. Okej. Nu då har inte jag några fler frågor till dig. Mama. Jag tackar så mycket. Tack för svaret då. Ja, en fråga. Tack. Inga frågor? Jo, en fråga. En fråga. Om jag förstått det rätt så alla de här kontakterna var för att du ville visa din kärlek till henne. Är det rätt uppfattat? Alla behöver ha med dig. Nej, bara när jag Det enda jag vill få fram. Att jag älskar dig, ingenting annat. Det fanns inget annat syfte då med de här kontakterna? Man kan ändå ej raja och hälla en asa med det här med det här. Nej. Nej. Jag har inga fler frågor, tack. Tack. Tack.